bättre. Jag har målet här alldeles nyss. Men här kommer han fram på högre kanten. Hittar in den i boxen. Det är Christian Moses. Och där är det som ska göra målet. Det är den här mannen. Christian Moses. Där gör han riktigt fin. Hittar ytan. Det är också ett riktigt bra inlägg. Press igenom, det kommer in. Vilket avslut. Ja. Christian Moses, han är en av de bättre spelarna i boxen. Och han använder. Åh, det här är farligt. Det kommer ett någon här. Ja, det gör det. Christian. Bollen, den är bra! Är det straff? Nej, ska man andra läget? Kan bli det annorlunda, men händer inte så mycket, det kålas. Och Jokis inne kommer där och nickas ner. Håll i, fick! Läget kommer in där, det är Moses!